lita på. Nej, men om du sätter ut någon liten fröautomat eller så tittar han fram. Jag förstår. Ja, och bland dagarna så kan vi konstatera eller notera att det är imorgon lördag, alla hjärtans dag, och därför så har vi lite geléhallon här så att vi åtminstone kommer i rätt tid imorgon på reprisen. Och sen så kan vi, ja, alltså det kan vi också berätta då att alla hjärtans dag firas ju också som valentindagen. Mm. En medeltida tradition i de anglosaxiska länderna. Egentligen en vårfest då man parade ihop pojkar och flickor inför vårens alla festligheter. Ja. Och sen på tisdag så är det fettisdagen. Varenda människa som lyssnar på just detta. Och så slutligen på tisdag så är det alla hjärtans dag. Just det. Ja, och då vi kan skänka våra nära och kära en tanke och geléhallon och kanske rosor. Mm. Katten ska få en kram. Ja, vad brukar ni få? Ingenting. Nej. Inget. Jag brukar få ingenting på alla hjärtans dag. Nej, inte jag heller. Mm. Konstaterade hon. Ja, inte nej, men, alls bittert. Är det inte en sån där helg som man ska vara upprörd över att det är köpmännens helg och ungefär morsdag? Ja, och det är du lite grann. Ja. Mm. Mm. Så länge jag inte får en tulpan och ett geléhjärta så tänker jag också vara upprörd över detta. Ja, just det. Kommersialismens högtid. Jo, i och för sig, ibland så köper vi faktiskt lite geléhjärtan därför att barnen tycker det är gott. Sen, men det här ska jag inte fördjupa mig. För att barnen tycker det var väl oromantiskt. Stå för dina geléhjärtan. Nej, alltså sen är det så här, men jag tänkte inte fördjupa mig det. Jag tror att om ett par dagar så är det geléhallandets dag. Och de ligger väldigt nära varandra på ett opraktiskt sätt. Det ena tar ut det andra. Ja. Den där konflikten tycker jag att folk på något sätt inte gör tillräckligt stor sak. Mellan geléhallon och geléhjärtan. Man letar förgäves på kvällstidningens löpsedlar. Dolda traumat. Ja, nu från det högaktuella till framtiden, Kalle, du får börja. Tack. Ska byta överhuvudtaget. Alltså man byter en gammal mot en ny. Jag förstår. Mm. Och igår var alla hjärtans dag. Blev ni uppmärksammade? Nej. Jo, det blev jag. Det blev det, ja. Ja, vad roligt. Mm. Jag la ut på sociala medier en lapp där det stod Today is Valentine's Day and I can almost smell the roses I'm not gonna get. Oh, det var bittert. Ja. Det var mycket bittert. Det är ju valentindagen. Och här är ju kopplingen till rosor och geléhjärtan lite svårfångad. Eftersom Valentin själv var präst i Rom och lär ha blivit halshuggen just den 14 februari år 269. Det är ju inte så romantiskt. Dessa helgon, de är så ofta stympade. Ja, visst. Men man vet inte så mycket om Valentin. Nej, och det behöver inte vara riktigt det där. Men kalendern kan vara väldigt nyckfull i sitt sätt att skipa rättvisa. Och sen, där på rosorna så läste jag någonstans att de flyger numera. Eller ja, det har de alltid gjort. Men att det är mycket flygtimmar på dem. Från Afrika, va? Ja, någonstans. Eller Kenya, tror jag. Och så är det inte bra. Nej, det är verkligen inte bra. Men det är lite trist det där. Jag tror att det finns större saker att gå på om man nu skulle vilja. Ja, och jo, jag tänkte apropå det här, om nu valentindagen inte sitter där den riktigt ska. Den skaver. Ja, så är det. Ja, underbart promenadväder. Ja, visst. Och sen är det ju alla hjärtans dag. I Finland är det vänskapens dag. Ja, men det är väl trevligt. Ja, de är inte så romantiska. Men att de är inte så hjärtliga då? Jo, de är mycket hjärtliga, men jag gillar att de inte utesluter alla de som inte har en passionerad parrelation. Jaha! Ja, det menar så, ja. Ja, men det finns andra typer av kärlek. Jag har lite, ska jag säga, negativ förhållande till alla hjärtans dag, därför att när jag var barn så fanns inte den i Sverige. Det var ingenting som firades. Så sen så, ungefär som Halloween, så har det kommit in. Mm. Men däremot kände jag till det, för jag läste ju serien Snobben, och där fanns den, därför att det är en amerikansk grej. Och det var ju bara en ångestdag för stackars Charlie Brown, lille Carl, därför att alla andra fick valentinkort och med hjärtan på, utom han. Precis. Så ska flytta till Finland. Ja, precis. Ja, alltså en del tycker att det här bara är ett kommersiellt jippo, medan andra som får rosor och geléhjärtan tycker att det är en trevlig idé. Det kan man ju inte tänka på Finland, som har en generösare, bredare inställning. Blev ni uppmärksammade?
Inte ännu kan jag hoppfullt sådär. Jag tror att det väntar folkmassor när jag kommer hem. Alltså, det är en dag värd att uppmärksamma att även det finns ett hotmoment här också. Ja. Att brustna hjärtan inte längre är en metafor. Nej. Utan att det faktiskt är ett tillstånd. Stressinducerad kardiomyopati. Ja. Som man ska uppmärksamma den här dagen tycker jag. Ja. Som man kan få om man inte får några valentinkort. Ja, just det. Om man... kris i äktenskapet. Ja, men man kan ju, alltså, man kan ju sprida dessa rosor och hjärtan till andra. Det behöver ju inte vara något i en samborelation. Jag kan säga så här att hade jag haft rosor och hjärtan med mig så hade ni fått dem alla tre. Hade jag haft ett hjärta så skulle ni fått och, det också. Du då, Göran? Jo, jag håller med. Promiskuöst alla hjärtans dag. Camilla, det här är också valentindagen och valentin var ju ett helgon eller tre en gång i världen. Jaha. Ja. Ja, nu kan vi egentligen komma till väsentligheterna. Jag tänkte på alla hjärtans dag. Alltså, en del kan ju tycka att det är bara ett kommersiellt jippo bland många. Ja, det är det, men det kan ändå vara härligt att få lite presenter. Ja, men andra, jag tänkte att andra kan ju tycka att det är lite rart så här i de sociala distansernas tider. Och, Det är inte förknippat med dryckenskap. Nej, men hänsom, nej, dygd. Ja. Ja, men jag vill vara lite snäll och ge någon något sött. Ja, men alltså, sött till den söta. Precis. Man vill... Inga monster? Nej, bara en sån sak. Och ingen dålig mat heller. Alltså, man vill bara uppmärksamma nära relationer eller behovet av det. Och sen, nu kommer jag till den verkliga klon. På tisdag så är det fett tisdag.